Hur skulle du summera EFT? Ja, en bra start, sämre avslut för att vara kortfattad. En bra match mot Finland tycker jag, första matchen. Sen så blir det sämre och sämre tycker jag. Vi gör en sämre match mot, sämre prestation mot Schweiz. Samtidigt som de gör en väldigt bra match tycker jag. Så att de vann rättvist. Och nu tillbaka till vardagen? Ja, det är skönt. Spela med vinnande lagen. Det ska bli härligt. Närmast då Jönköping. Vilka förväntningar har du om den matchen? Alltså, det är kul att möta ett lag som man inte har mött på ett tag. Nykomlingar för i år. Säkert, vad jag har hört, väldigt ungt lag, springer mycket. Så att, det blir säkert väldigt tufft. Ja, som sagt, det ska bli kul att åka till Jönköping vad ett tag sedan. De tog ju en skalp där i Falun. Det kan vara en tuff match. Ja, det tror jag. Sen borta matcher är alltid tuffa. Liksom. Alla lag i den här serien är så pass bra nu för tiden. Jämför nu med hur det var lite längre bak i tiden, så var det ju liksom, då hade man vissa matcher där som man visste man skulle vinna, så är inte ligan ut längre. Lagen är så pass bra så att, nej, det ska bli kul. Det måste ändå vara ganska kul när det är så att det, man aldrig vet vad det blir för match. Jo, men det är inspirerande tycker jag. Det gör ju att man aldrig kopplar av på ett sätt, så att det, nej, det är bara kul. Och vad tror du om din egen insats? Nej, men jag har väl haft en alltså ganska trög säsongstart tycker jag. Framförallt i början av serien var hemskt dåligt tycker jag från min sida. Men det känns bättre och bättre på slutet, så att förhoppningsvis så är jag väldigt bra. Men det känns, ja, det känns bra. Jag känner mig stark, så att det borde bli bra. Kan vi räkna med att du växlar upp på söndag? Det tycker jag man kan räkna med alltid, så att absolut, gör det.